Hej, jag heter Caroline, jobbar som fastighetsmäklare på Fastighetsbyrån Östermalm. Jag har fått äran att förmedla bostäderna på Svea Symfoni och Svea Serenad, nyproduktionsprojektet. Vi är just nu på vårt kontor på Sibyllegatan 28, Fastighetsbyrån Östermalm. Här har vi den fantastiska modellen som man kan komma och kika på. Vi kan i lugn och ro erbjuda en kopp kaffe och all material kring lägenheten och diskutera vad som passar just er. Välkomna!